Da får du ta. Ok, here we go. Champ. Glöm inte det. Nästa utmaning är 100 meter drag och bil. Yes! Jag får inte med att det står så lite, va? Då har vi äntligen kommit till dagens utmaning. Idag krävs styrka och uthållighet. Vår första utmanare i denna tävling från vänster är Putte. Är Holsters Don Juan och dagens favorit. Tätt följt av Martinos, den alltid glade dansen. Och tredje startande är adrenalinspinnar norrmannen Bagge. Och sist men inte minst Mange. Han har tillbringat sin barndom hemma i Lönneberga snickerbod. Här trägubbar och käkat knäckebröd. Vi får se vem som har mest styrka och uthållighet i dagens tävling. Må bäste man vinna. Det blir ju tack. 23:54.